Och just det. Aj, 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 förbannat. Macka. Tjena Adolf. Tjena. Har du glömt att de har det jobbat? Ja, det är fint värde idag. Det är det verkligen. Jag vill gå in och ta en kopp kaffe, vet du. Ja, absolut. Nej, det är inte mina mackor. Ja, men de har faktiskt till dig. Men vem har gjort det här? Smör på en kanin. Får prata med chefen. Men vad? Du håller ju i macka. Det gör jag inte alls. Ska vi se om det finns någon kaffe för mig. Eller nej. Jag måste gå nu. Har du förberett till mig? Ja. Jag får ta lite socker och lite kaffe också. Det är alltid gott. Du spiller lite sockerbitar. Nej, det är lugnt. Ah, vad är du nu för tiden då, Sven-Olof? Ja. Jag vet inte riktigt hur jag hamnade här. Ja, men var du inte hemma? Bara. Borde du inte prata med Lennart? Också. Vem är Lennart? Ja, men det borde du veta, det är ju chefen här. Ja, vem är chef? Ja, såklart. Vad är det här? Nej, jag har inget runt munnen, eller runt hela, eller bajs. Nej, du... Jag kan förstå att det har hänt mig och min fru. Okej. Men du, jag tror jag ska sticka idag. Jag har inget att... Men hallå du, vi måste gå till vårt jobb. Men jag tror att jag jobbar... Aj. Jag vet inte, det är lite jobbigt ibland, men livet fungerar. Jag måste dra nu, tack. Är du redo för jobbet? Ja, absolut.